Arı niye? Ja. Ska jag visa nu? Okej. Vem har du snackat med? Jag snackar med någon som inte är här. Håll den då. Vad är det ni råkar göra? Vad har ni råkat ut och så länge? Jag slår. Hva er det grise her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma, hva gjør du som skjønner? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.